det var Susanne här och idag är det lördag och jag ska göra en ny skosrecension plus unboxing. Så det är ungefär 13 stycken skosor som jag kommer att recensera. Och 3 stycken då som då öppnas som är nyköpta. Som jag köpte då här i, ursäkta, och som jag köpte då som sagt här i torsdags. För 2 dagar sedan när jag var inne i stan. Om ni såg min vlogg då så vet ni att jag var inne på BR och köpte skosis. Bland annat. Så vi sätter igång helt enkelt med videon. Och de första skosisna som jag kommer recensera. Jag gör unboxingen sist. Det är det här 10-packet. Med små miniskosis. Det är en mellanskosis då, den där. Och resten är mini. Och det här 10-packet kan man köpa för 150 kronor på Teknikmagasinet. Så håll utkik efter på en Teknikmagasinet nära dig. Och märket är I Love Squishy. Så vi öppnar. Ja, det här är lite unboxing också kan man säga. Men, ja. Den första jag tar ut det är den här mellanstora Handyman. Den är ganska slow rising faktiskt. Jag kan ta ut den också och se. Den är lite klibbig. Den har liksom fastnat i påsen här. Och så klämmer vi på den utanför förpackningen. Som du märker så är den ganska slow rising. Så vi har den. Och sen nästa miniskurs igår, om man säger så, är följande. Ska vi se här. Det är en mini smiley man. Väldigt glad. Så man blir glad när man ser den. Den är nog mer fast rising den här. Om ni ser det så reser den väldigt fort. Men vi tar ut den ur påsen. Så den är väldigt liten den här. Den är liksom typ kanske 2 cm stor. 2,5 kanske. Men väldigt söt. Och kom ihåg att när ni köper, om ni köper, ni som älskar skosor så är samlare då som jag. Tänk på att när ni köper sånt här 10-pack på Teknikmagasinet så är det inte exakt likadana skosor i varje påse utan det är olika. En del tycker att det är bra, en del tycker kanske inte att det är för dem. Men de flesta tror jag tycker att det är bra att det är så. Jag tycker att det är bra för att då kan man liksom, då är det mycket roligare, då kan man köpa fler 10-pack. Annars kanske man bara köper ett 10-pack. Liksom. Det hade varit likadant i varje påse. Nästa miniskoshi är en liten ett björnhuvud. Som en liten bear cake eller bear bun eller vad man ska kalla det. Ser ut så. Jag tror att den här är, det reser sig inte alls tror jag. Så det är en nackdel men den är söt. Tar vi ut den förpackningen. Ja, den reser sig inte alls knappt. Så den är söt men resten är inte superbra kanske. Nästa jag tar ut från den här påsen är en, jag vet inte exakt vad det här är för någonting. Men kommentera gärna nedan om ni vet vad det här föreställer. För jag har ingen aning. Kanske. Men i alla fall. Så ser den ut. Den är blå. En av mina favoritfärger. Så det är ett plus. Men jag tror inte att. Den reser sig lite grann. Men inte jättemycket. Oj, nu glömde jag att göra betyg. Vänta. Ett ögonblick. Den här ger jag betyg, eftersom den har slow rising och så den här får en 5.
Den här var ju inte så slow rising. Den här var ju fast rising. Så den får en 3. Den här lilla minibjörnen reser sig inte alls. Så den får en 2. Och den här lilla figuren. Reser sig ganska långsamt. Så den får en 3,5 tror jag. Så ursäkta för det. Och förlåt om jag glömde säga i början också att jag betygsätter alla de här skolkurserna 1-5 som ni vet. Så ursäkta att jag inte sa det i början. Lite glömska man så att man glömde förmodligen bort det. Så. Men nu så. Nu är det lugnt. Nästa lilla skurs jag tar ut här är också en smiley man. Den är också ganska glad. Och nu ska jag klämma på den och se. Ja, det är ganska långsamt så att den får en... Vänta, innan jag blir betyg så ska jag ta ut den nu. På som helst. Så, så ser den lite bättre. Det är ganska långsamt. Så den här får en 4. Så den var bra. Och sen nästa lilla squishy är följande. Det är en litet kex. Ser ut så. Grön. Och sen är mina favoritfärger. Då tar vi ut den. Och så klämmer vi. Den ser ganska långsamt så den är bra. Den här får en 4. 4 av 5. Det är en värd, tycker jag. Så att de flesta av de här små är faktiskt ganska slow rising. Så det var bara någon enstaka som kan vara fast rising eller inte resa sig överhuvudtaget. Tyvärr får man väl räkna med att det kan vara så ibland med squishies. Nästa lilla squish det är en munk eller donut då, som man säger på engelska. En battalamp som låter. Så den ser ut så här. Lite strössel på och så. Men det här är mer en fast, det här är mer en fast rising squishy. Så gillar ni det så är det ju bra. Gillar ni inte det då är det ju dåligt förstås då. Så tar vi ut den i påsen. Ser ut så då. Som ni märker så reser den sig väldigt fort. Jag tycker inte det är så här superroligt. Men jag kan ändå tycka att den är söt och så här, absolut, men som sagt så på grund av att det var fast rising, jag tycker inte fast rising är jättebra, men i alla fall. Utseendemässigt är den bra. Den är ganska mjuk. Och men en minus för att den är fast rising. Så den får en 3 den här tror jag. Av mig. I betyg. Så nästa minuskurs är... Ska vi se, vi har 3 kvar här i den här påsen. Så nästa är en liten björn också tror jag. Eller kanin, jag vet inte. Ja. Den här reser sig väldigt fort. Det är en fast rising squishy. Så att, tar vi ut den ur påsen. Ska vi se. Men den är mjuk. Men som sagt, den reser sig väldigt fort. Så att den här får en 2,5 tror jag. Av mig. I betyg. Och sen har vi 2 kvar i den här. Här är också en smiley man kan man säga. En version. Jag vet inte exakt hur jag uttryck det här. Det ser lite läskigt ut. Men... ja. Och den är rosa där bak. Och rosa, lite rosa här fram också. Så ni som gillar rosa tycker säkert att den är gullig. Jag tycker den är gullig men jag gillar inte rosa så jag är inte så förtjust i färgen. Men ska vi se. Klämma på den. Reser sig ganska långsamt så det är visserligen bra. Tar ut den på sen. Nu ska vi se här. Hoppas att ni har överkänt att den här videon kanske blir ganska lång då. På grund av att det är ganska många squishies som jag ska recensera. Så i alla fall. Det ser ut så då som sagt utanför. Så klämmer vi utanför. Den reser sig ganska långsamt så det är visserligen bra. Så den här... Jag får minus för att jag tycker inte om färgen och min
Det är väl det enda jag har minus för, tror jag. Ja, för mig i alla fall. Så den här får också en trea tack vare för att den är så slow rising. Vilket är bra för mig, tycker jag. Slow rising squishes tycker jag är bäst. Och nu ska vi se här hur många vi har kvar här i den här påsen. Det är en kvar här. Och det är någon sorts, jag tror att det är en paj det här. Eller cheesecake. Nej, cheesecake är det nog inte. En paj är det nog. Så klämmer vi på den i förpackningen. Och det händer inte så jättemycket. Det får en minus för det. Tar ut den. Klämmer utanför. Det börjar resa sig lite grann bara. Men så ser den ut. Och den här är inte, det här är nog den sämsta squishen i hela den här 10-packet. Så den får en tvåa. Ja, en och en halv tror jag. Så det var de i 10-packet. Nu ska vi ta de nyaste squishesna och unboxa dem och recensera dem. Jag lägger ner den här i 10-packet först här bara. Eller påsen. Ni får gärna kommentera också ni som gillar squishies, om ni gillar vad ni föredrar i storlek på squishies, om ni föredrar mini squishies eller om ni föredrar squishies i normal storlek eller om ni föredrar squishies som är jumbo stora eller om ni gillar alla storlekar. Jag gillar nog alla storlekar tror jag. Ja, just. Annars hade jag inte köpt de här liksom. Det är så bra att det här är en förslutningspåse också. Alla squishies kommer tyvärr inte i det, så det tycker jag är lite grann fel, men jag tycker det är en fördel när de kommer så här försöker spara på sax. Så, jag har en sax här i beredskap därför att jag har köpt nämligen en sån här blind box smushy mushy squishy. Så de är väldigt svåra att få upp av vad jag har sett i andra som gör unboxing på dem. Mest amerikaner visserligen, men i alla fall. Så därför har jag en sax i beredskap här för det. Så vi kan börja med att öppna den då. Jag köpte den här som ser ut som en ketchupflaska. Och sen så står det också här på What's inside. Då är det då det här djuret då. Det är ett klistermärke, en tag, två såna här ball chains eller vad man säger på svenska, bollkedjor eller ja. Och en sån här checklist, alltså samlarguide då, där man ser vilka man kan samla på. Så det är det som ingår i en sån här. Och en sån här bestie då, en pytteliten squishy då, som är bestisen till djuret då. Så vi öppnar den här nu ska vi se. Och tyvärr så finns det ingen sån här vad så heter det, dragremsel eller vad det heter. Så att därför måste man ha sax när man ska öppna de här. Och de finns också i olika sorters. Det finns även de som ser ut som en sirapburk. Eller sirapflaska. Men alla säljs inte i Sverige. En del säljs bara i USA vad jag vet. Så ni vet om det bara. Och jag har koll. Därför att jag följer nämligen många amerikaner. Och då vet jag på ungefär vad som kommer hit. Vad som kanske inte kommer till Sverige. Med tanke att Sverige är mycket mindre land. Så att därför kommer inte allting hit. Därifrån. Så jag ska se om jag kan öppna utan sax. Men jag tvivlar på det. Nej. Vi får ta saxen. Så. Gör så. Då ska se om jag fick upp en liten öppning här. Ja. Då ska vi se. Ska lägga skräpet där så länge. Ska vi se nu. Oj då. Ursäkta, det här kommer nog ta lite tid. Men ja, hoppas att ni har överseende med det. Det är första gången jag öppnar en sån här. Så att, men, ja. Så, nu fick jag upp det. Oj. Jag är lite trött fortfarande. Jag har bara varit uppe ungefär en timme. Så att, fortfarande lite morgontrött. Jag är en morgontrött person. Så att, men, så här ser den ut då. Men gud. Ja. Sådär. Och här kan man också se i fönstret här
vet ungefär vilken man får. Så det är bra. Och jag har en känsla av att jag har fått ekorren, tror jag. Så ser den ut sådär. Så vi öppnar den här. Öppna försiktigt så att inte allting ramlar ut. Ska vi se. Så. Och. De här har doft. Så ni vet. Så tycker ni om det så är det ju bra. Jag tror att de flesta skorsi-älskare, samlare gillar det faktiskt. Så du, först kommer en sån här liten miniflaska då i samma utseende som den stora. Och det där alla, det där de två stycken heter den, kedjorna ligger i. Om man vill göra det till nyckelringar eller någonting sådär och hänga på ryggsäcken eller nyckelknippan eller någonting. Kan man göra om man vill. Men det kommer inte jag göra. Men man kan göra det om man känner för det. Här är då Mystery Besties. Bästisen, men gud, jag kan inte ens prata. Bästisen. Jag har en känsla av att jag vet vilken jag fick. Ja, det var ekorren. Och som sagt, jag har ju följt väldigt många andra som har en boxning på de här. Så jag vet på ungefär vilka man kan samla på. Men gud, titta vilken söt den. Jättesöt. Och så klämmer vi på honom, eller henne. Och de här är faktiskt ganska slow rising. Så att de här, det här är bra kvalitet på Squishies. Smushy Mushy, det är ett bra märke. Tror att det ska dofta körsbär. Så jag är supernöjd med den här. Och som sagt så kommer det även då en sån här checklist. Och en name tag. Och kan man, som kan man skriva namnet här bak om man vill det. Och ett klistermärke. Så det är det som ingår i den här blindboxen. Och jag ska ta ut den här checklistan och berätta för er som inte vet då vilka man kan samla på. Det här är serie 1 tror jag. Och det finns även serie 2 och serie 2,5, men jag vet inte exakt om de kommer att komma till Sverige, men hoppas. Då ska vi se. Här på baksidan så kan man kolla ett sitt eget squishy-namn om man vill. Så tar man första bokstaven i förnamnet och sen första bokstaven i efternamnet. Och för mig så blir det, jag heter ju Susanne Olsson då egentligen. Så det blir alltså, för mig blir det Cutie Sprinkles. Och här på framsidan så ser ni vilka man kan samla på i den här serien. Och det är de här följande. Det är alltså en gris, en ren tror jag, en katt, en hund, en ekorre då den som jag fick. Ett lamm, en kanin och en björn. 8 stycken alltså. Så nu ska jag öppna bästisen också. Se vilken bästis jag fick. Där. Det måste man klippa upp det här. Eller måste. Jag har för sig sett vissa som river upp den här. Men jag tror jag klipper upp den. Jag kan nog se här igenom här vilken det är faktiskt. Då ska vi se. Vilken blir det? Vilken bästis fick jag? Ja, vad söt. Det är en sushi roll. Eller en sushi rulle på svenska. Så ser den ut. Jätteliten. Åh gud vad den var mjuk. Ja, det är ganska fast rising tycker jag på den. Men jag är nöjd ändå för den är söt. Så. Det var den. Lägger vi den åt sidan här. Jag ska lägga ner den här som är här i. Där. Och så lägger vi den bästisen där. Och så lägger vi den där. Bara så att jag vet liksom vad jag har någonstans. Annars kanske jag tappar bort den. Då ska vi se.
Jag ska nog köpa fler såna här smushy-mushy. De är så himla söta. Men gud, nu fick jag inte på mig. Ställer den där. Och sen nästa unboxing, det är en sån här squish delish. Nej, vi tar soft and slow först tror jag. Och det är en s'mores. Det är sån här som de äter väldigt mycket i USA. De grillar så här marshmallows och så lägger de det liksom emellan två kex kan man säga. Ja, det är inte så mycket, vi äter inte så mycket sånt i Sverige. Ja, marshmallows äter vi en hel del i Sverige, men inte kanske på det här sättet. Så det här är typisk amerikansk stil, om man ska säga. De äter sånt här väldigt mycket i USA. Det är som sagt soft and slow-märket då. Också ett bra märke. Och den här behöver ingen sax. Man kan klippa upp den här om man vill. Det är så synd att det inte är en förslutningsbar påse. Om man inte river upp så häftigt så kan man ändå ha den kvar i. Vilket jag hade tänkt. Så, det ska vi se. Så ser den ut. Och ja. Nej, nu glömde jag att trycka på den i förpackningen. Ja, den. Jag vet inte. Den är nog ganska fast rising den här. Den kostar 70 kronor då på BR. Om ni undrar. Ni vill köpa en sån här. Men den. Ja, den är lite hård tycker jag. Så att. Plus att den var billig. Men minus att den är så hård. Och den reser sig så himla fort. Så att jag tror att den här får en 2,5 tror jag. Tona. Ja. Det. Men alltså jag ångrar inte att jag köpte den eller så. Men jag har ändå bättre sushi som är mjukare och så. Så det var kanske inte den bästa sushi kanske. Men finns någon sämre också. Så, och den sista sushi som jag ska unboxa och recensera. Är då en sån här blindbox. Squish Delish, serie 3. Jag tror inte att jag har sett serie 1 och 2 faktiskt. Kanske att det. Jo, det kanske har funnits serie 2 förut. I alla fall. Och här finns det en sån här rivremsa som man kan öppna med. Så blir det lite lättare. Nu ska vi se. Och innan jag öppnar den så ska jag bara säga. De här som man ser på påsen. Det är inte de enda man kan samla i den här serien. Man kan samla 40 stycken Squish Delish mini då. Så ni vet det, så att ni inte tror att det bara är de här man kan samla. Så, då öppnar vi den. Så vi ser vilken jag fick. Åh, jag fick en liten val. Vilken tur att jag inte har den. Okej. Så klämmer vi. Åh, den var slåvare sig den här. Så det var bra. Det står nämligen som ska vara slåvarelsen också. Så man blir lite besviken om det inte hade varit så. Den har en typ mörkrosa. Jag tror inte den är lila. Mörkrosa färg. Och mustasch. Att det är en kille. den här är jag nöjd med faktiskt. Och så har en liten ankare på sidan här. Eller ena sidan. Och de här Squish Delish Blind Bagsen. De kostar 70 kronor. Så ni vet. På BR då också. Så ni vet vart ni kan hitta dem någonstans. Om ni vill köpa dem. Antingen om ni vill köpa dem till er själva. Eller om ni vill köpa dem i present. Så det var alla squishes jag hade att öppna. Slash recensera. Den här får betyg 5 tror jag faktiskt. För den var så pass bra. Och den är billig. Och den luktar ganska okej också. Så. Ursäkta om videon blev väldigt lång här. Men. Det var bara för att det var så många squishies som jag skulle recensera. Då blir det så. Ta det tid. Men det var allt jag hade för den här videon. Tryck gärna tummen upp om ni gillar när jag recenserar och unboxar squishies. Jag tror att det är ganska många som tycker det är kul. Jag har en känsla av att det är ganska många squishy-älskare och samlar där ute. Så och kommentera nedan som vanligt. Och ni som är då nya på min kanal.
välkomna. Gå gärna med i Resistance Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det då. Tryck på klockan symbolen här nedanför så får ni en notifikation om varje gång när jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Glöm inte att sprid kärlek och inte hat, så syns vi nästa gång på måndag. Och då kommer det komma upp 2 videos, en vlogg och en hålvideo eftersom jag åker iväg och hoppar. Och då ska jag ska försöka filma så mycket jag kan i vloggen. Jag ska göra mitt bästa för att det ska bli en bra vlogg även då. Som de här 2 senaste vloggarna som jag har gjort. Men bli inte sura på mig om det inte blir så. Jag ska göra mitt bästa som sagt. Så. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte heller att ni är fantastiska, fina, gulliga människor. Och jag älskar er jättemycket. Och jag kommer också skriva i beskrivningen som vanligt här nedanför. Och jag heter på de andra 3 sociala medier. Musical.ly, Instagram och Snapchat. Som ni vill följa mig där också. Så ni kan göra det om ni vill. Det kan vara roligt om ni gör det, för då kan ni se vad jag har för mig när jag inte filmar. Så det var väl allt. Jag tror inte jag glömt någonting. Nej. Så vi ses snart igen. Hej då.